Syftet med Landsorganisationens skola är att lägga grunden till den specialutbildning som numera erfordras av dem, vilka utgör den kärna av kunniga, arbetsamma och ansvarskännande män och kvinnor på vars lottet kommit att hålla den väldiga men stort sett lösligt sammansatta fackföreningsrörelsen i funktion på ett förnuftsmässigt och resultatgivande sätt. Jag vill särskilt betona att skolans syfte är att lägga grunden till en sådan specialutbildning. Ingen bör inbilla sig att de 3 månader som står till buds för denna kurs skola göra det möjligt för oss att fullfölja utbildningen. Det överstiger både lärarnas och elevernas förmåga att åstadkomma ett sådant underverk. Utbildningen kan överhuvudtaget icke fullföljas inom en viss, mer eller mindre snävt begränsad tidsperiod. Vi som samlats här får icke förgäta sanningen i det gamla ordstävet att man lär så länge man lever. När vi om 3 månader skiljas för att återvända till våra kamrater i organisationerna och på arbetsplatserna hoppas jag att vi har klart för oss att vi endast haft tillfälle att inhämta ett minimum av kunskaper och insikter i de ämnen åt vilka vi ägnat våra studier. Vi har lärt oss ganska mycket om vi lärt oss förstå vår begränsning. Även om vi kunnat glädja oss över att ha inhämtat ett större mått av kunskaper än det flertalet av våra kamrater är i besittning av, får vi icke förhäva oss. Vi bör vara ödmjukt tacksamma för att ha blivit förunnade förmånen att i lugn och ro har fått ägna oss åt kunskapssökandet några fattiga månader, och vi måste känna det som en plikt att ställa vårt visserligen lilla men dock värdefulla kunskapsförråd till vår fackföreningsrörelses och därmed till våra kamraters förfogande. Skolans undervisningsplan är upprättad i avsikt att göra det möjligt för er att inhämta det minimum av kunskaper och insikter varom jag nu talat. Avsikten med undervisningen här vid skolan är ingalunda att utbilda fackföreningsfunktionärer i vedertagen bemärkelse, utan meningen är framförallt att förse våra organisationer och därmed arbetarrörelsen med en kår av duktiga medarbetare, av vilka emellertid säkerligen många efterhand kommer att tagas i anspråk för de mera maktpåliggande uppgifterna på funktionärsposterna. Genom att ni, sedan ni lämnat skolan, ägna er åt den praktiska fackföreningsverksamheten ute på de olika platserna i landet sörjer ni för er fortsatta utbildning, samtidigt som ni kunna bli tillfälle att göra värdefulla insatser till fromma för era organisationer. Därmed kunna ni också skapa förutsättningar för dem att taga era kunskaper och arbetskraft i anspråk för svårare uppgifter. Icke minst betydelsefull torde den undervisning som ni kommer i åtnjutande av här vid skolan bli med hänsyn till behovet av studieledare. På så sätt kommer undervisningen att indirekt träffa oerhört många flera än som blir tillfälle att i egenskap av elever bevista skolan.